Hej och välkomna! Nu har vi Lärartips Oktober på gång. Jag heter Jonas Bäckelin och vem har jag med mig? Hej Jonas, det här är Rakel Cedersjö och jätteroligt att ses igen i oktober 2021. Vad ska vi ta på någonting idag? Jo, jag tänkte direkt att vi skulle börja med den här lilla annonseringen. Vad har vi att säga om det? Alltså det här är ju fantastiskt roligt. Som ni ser på våra bilder här så står det på Jonas Inspire Captain och på mig står det Learn Captain. Och nu är det alltså möjlighet att få en kapten till i vårat fantastiskt roliga team. Och det är ju Inclusive Captain. Alltså hur kan vi få fler elever att känna sig inkluderade i lärandet i skolan? Och det här är ju en möjlighet, Jonas, eller hur? Ja. Och det jag vill också säga är det att på den här länken så har vi gjort ett vanligt formulär. Och då är det att du kan antingen nominera dig själv eller en kollega. Och sen så har jag gjort en sån här ruta som är nominering eller motivering. Så att man får gärna beskriva lite grann om det är en själv eller någon annan, vad den har för erfarenhet kring det här. För att jag tycker personligen det vore väldigt spännande att den som kliver in i den här rollen får hålla en liten extra event när vi väl är igång. Kul! Så att vi har ett litet temasändning sen på just hur kan vi få fler elever mer inkluderade i skolans undervisning. Så att fundera på dig själv eller titta runt omkring dig, kollegor, folk du känner till. Är någon som du känner att det här är en person som verkligen har idéer, tankar, arbeta praktiskt på ett sätt som skulle funka här, så är det jätteroligt om du hör av dig. Perfekt. Sen är det också så att vi har pratat lite grann om det här med frågelåda. Och först och främst kan jag säga att GEG Sweden är ju en del utav de här som är Google Educator Groups. Och det finns även då en gemensam för alla grupper som heter Global. Och de har varje månad den här att man kan fråga om EdTech. Men vad säger du, Rakel? Det vore väl ganska spännande om vi kunde ha en sån frågelåda för GEG Sweden. Men du, bara Jonas, bara förtydliga. EdTech, vad står det för? Kanske någon annan som vet. Ja, det är faktiskt en bra fråga för att jag tittade lite på de frågor som kom in. Och då var det till och med kategoriserat i deras frågelåda. Så att de flesta, det var alla produkterna som ingår i själva Workspace-sviten. Men sen var det även, eftersom det står EdTech, så var det frågor som sån här, hur jobbar jag med projektorn i klassrummet? Så det är alltså education och technology, så att det är en blandning mellan lärande och teknologin, alltså tekniken bakom och verktygen och programmen och alltihopa skulle jag vilja säga. Men det var just det att det till och med var någon som frågade om det här med hur man sätter upp klassrummet när det skulle vara en sån här, heter det, escape room. Det heter någonting på svenska när man är tar sig ut ur ett så här digitalt rum. Liksom som ett sätt, ett äventyr kan man kalla det för. Ja, men det är jättespännande och precis som du sa här, det här är ju amerikanskt och det är kanske mycket fokus på just de frågeställningar som finns där. Och det skulle vara väldigt spännande om det är någon som är intresserad av att vi har en sån här på svenska där vi enkelt kunde ställa frågor och se om vi kan lösa dem tillsammans, antingen vi eller någon annan som har tips och idéer och exempel. Och som jag brukar säga i skolan, Jonas, det finns ju inga dumma frågor. Precis. Och jag tänkte också säga, när vi ändå är i den fasen, så är det ju i Facebook så finns det ju Google Workspace for Education som en Facebook som funkar lite som en sån frågelåda. Mm. Så att där, dit kan man redan idag gå och vända sig till. Det är bra att det finns olika plattformar som man kan få hjälp på. Den här då, du sa att du hade provat det som heter Google Arts and Culture. Vad gjorde du då? Alltså det här är ju en guldgruva som tyvärr inte kanske har upptäckt så mycket i svenska skolor. Arts and Culture är alltså en plattform där du kan hitta nästan allting. På grund av pandemin, till exempel att du inte kan gå på studiebesök och på museer. Du kan inte ut och resa. Här kan du alltså besöka Louvren och gå in där och
besöka alla konstverk, du kan hitta utställningar och du kan ta reda på om en speciell konstnär, eller du kan upptäcka platser i världen. Ja, det är, du kan använda olika experiment som man kan göra. Och, ja. Jag håller med. Och jag använde ju tidigare Google Expeditions som var en Android-app som gjorde att man kunde se saker och ting i 3D och även koppla det till en sån här VR-headset, de här som heter Cardboard, Google Cardboard. Men den har lagts ner, men mycket av det material som finns, det har flyttats in i just Arts and Culture. Och jag kan säga med elever, så att ha de här cardboard och headset och allting, det var ganska mycket meck med det. Men däremot att på skärmen kanske dyka ner i ett korallrev och sen zooma in på en järnkorall eller någonting annat och beskriva, undersöka saker och ting, gärna i par, det var mycket mer. Alltså då, VR-upplevelsen gjorde att man kom inte ihåg så mycket, men när man tillsammans fick utforska och gå runt så tyckte Lena att det var väldigt spännande. Man kan till exempel också, jag kommer in på det här med konstnärer, för det är ju ett ämne som jag tycker är svårt att undervisa i själv, men här kunde du alltså sätta in dig själv i ett konstverk och göra om dig själv till flickan med pärlörhängen till exempel, och leka och utforska konstverken virtuellt. Fantastiskt mycket roliga möjligheter. Och eftersom jag tycker ju teknik är himla roligt, så är det ju så att det finns även en liknande version som är inbyggd i Google Earth. Och den heter Earth Studio, där man som lärare kan ladda ner en mjukvara och sen bygga såna här upplevelser med 360 graders bilder och liknande. Men det tror jag vi sa innan. Det är lite avancerat. Ja, eller? Precis, det är det. Men då, den länken jag lagt in här för er som vill QR-kodscanna den, så är det till vanliga Google Earth, och då är det en resa med dinosaurier. Och då ligger det under något som heter på engelska Voyager, men på svenska har översatts till äventyrsresande. Och det är också flera olika färdigförberedda sådana. Och jag vill igen säga då att problemet är att mycket av dem är på engelska. Och därför skulle det vara jätteroligt om någon som har provat Earth Studio på något sätt kan berätta om det finns någonting de har gjort på svenska som vi kan sedan dela med andra. Är det också någonting som vi skulle kunna ha som ett tema framöver, att vi delar lite sådana här spännande lärartips? Absolut, och framförallt så är det så att det arkivet med sådana resor som vi har hittat, även om det är på engelska, så har jag sett att många kopplat det till kursplanen. Så till exempel dinosaurernas utrotning kan man kanske direkt koppla till biologi. Och så kanske finns någon historisk plats som man kan koppla till. Så det tror jag också vi kan titta på i framtiden, att kanske ha ett sånt delat dokument där man kan koppla de här olika resorna. Så att som du sa Jonas, är det någon som vet att jag vet en som har testat det här och prövat, så hör gärna av er. Det var lite det vi tänkte ta upp den här gången. Och som sagt var, vi vill jättegärna att ni kommer in med tips och idéer på dels vad vi ska ta upp, eller om det är någonting ni har prövat som ni vill, här måste andra få höra och talas om. Och här ser ni alltså de fyra captains som finns just nu. Och nu söker vi alltså efter en captain till. Så är det någon du känner eller du tycker att du själv skulle passa in här, så klicka på formuläret som Jonas visade i början där, så hör vi av oss så snart vi kan. Suveränt. Då hörs vi snart igen. I november. Mm. Hej då. Hej då, hej då.